Oj då, nu ruckar jag stänga ner CS. Vi gör så här. Add scene. Sen window capture. Tja! Vänta, vi ska göra så här också. Vi ska göra så här. Text. Noobsen.se proudly presents Pottish öl testning. Okej. Mina damer och herrar, välkommen till denna fantastiska stund. Då. Mina damer och herrar, välkommen till denna fantastiska stund. Då inte någon som helst ska prova och halsa en. Nej, det är inte vem som helst, för det är kappa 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 som ska göra det. Det är kappa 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 som ska göra det. För det är kappa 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 som ska göra det. För det är kappa kappa kappa. Nej. Jag bara skojar, det är inte alls kappa. Det är jag. Så. Nu behöver jag hjälp av er. Hur fan öppnar man en öl? Alltså. Ni ser ju liksom rätt så nice liksom. Det är en 3,5. Så. Jävla. Det här är ju buggat. Systemet är buggat. Jag kan inte öppna den. Jävla kommer det skum. Åh fan! Okej, bra. Han var sur! Kom det inte in, Victor? Va? Kom det inte in? Jag väntar på att han ska... Men det, han såg ju det. Men fan vad äckligt! Alltså, vi kan kolla in också. Jamen, 26 i... Fan vad äckligt! 26 i RT. Alltså, jag bara provsmakar nu och det är inte gott. Det är inte gott, jag provsmakar lite grann. Jag kommer ta klunk snart, men jag ska visa liksom så här. Att provsmaka lite. Alltså jag fuskar med, jag fuskar liksom. Vilket är så här, så ni ser att jag inte har någon annan öl på bordet som jag tar upp som det är vatten i. För det har jag inte. Okej, ska vi köra nu eller? Ska vi köra nu? Det är 3,5, men jag fick den här brorsan. Ska vi köra? Fan, jag har nog i ögat. Aj. Nu kommer jag klunka den här jäveln alltså. Nu kan jag klunka den här jäveln. Och det kommer vara äckligt som fan. För klockan är 21 nu. Okej, jag sa. Hej Kåström, vad heter delen Bärslåten? Vad sa du? Vad heter delen Bärslåten? Dela Mörs? Dela en Bärs? Dela en Bärs, jag vet inte fan. Vad heter delen Bärslåten? Är det den? Vad heter Dela en Bärslåten? Jag ska bara kolla. Jag ska bara kolla vad den heter. Jaha, det var Joina. Hur fan ska du inte ha för skriven? Drick den! Okej, vi tar den här då. Drick den! Den kör vi på. Hörru, kommer du ihåg den här festen hos Mange? Aj. Klubben 10 000 i fickan. Ni vet vem jag är, så jag bjuder på drickan. Drick den, jag sa. Drick den, hon sa. Drick den, Mange sa. Drick den,
social äckligt! På morgon och på natten, i bassängen eller rymden. På matten, efter chatten, genom halsen eller tratten. Allt ska ner! Vänta, måste vi skippa. Ja! Drick den! Lego! Drick den! Chilla! Jag kommer spy! Jag kommer spy! Spelar ingen roll vad du häller i glaset. Det kan vara bärs eller vatten. På morgon och på natten. I bassängen eller rymden. På matten, efter chatten. Genom halsen eller tratten. Hela kringen eller slatten. Sista här då. Det är bra. Dra äckliga så jag har druckit hela mitt fucking liv. Jag spydde nästa. Nej, jag har aldrig druckit innan. Det spelar ingen. Drick den. Spelar ingen roll vad du häller i glaset. Ja, bra.